Välkommen tillbaka till ytterligare ett avsnitt av Travfeber. Ikväll så ska vi gå igenom V86 på Vaggeryd onsdagen den 29 juni och vi har 14 miljoner i jackpot. Och innan vi sätter igång så som vanligt gå in på Facebook, Sverige spelar och bli medlem, och även trav.se har en Facebook-sida och en hemsida där ni hittar alla andelar och alla tips varje dag. Och med mig idag har jag som vanligt Manfred och Jens. Hur är det med er? Bara bra. Bara fint. Ingen som har dött i värmen? Inte. Nej. Svalt kontor här så att säga. Mm. Ja, mm. Nej, det är bra. Det är lite pensionärsvåning att klaga på värmen. Men vi får väl hoppas att det löser sig. Ja, vi har ju en omgång på Vaggeryd. Det är ju... Lite granne till Jens där. Så vi ska väl gå igenom omgången. Vi kastar väl oss in i första avdelningen här då. Direkt. Och där har vi en favorit i nummer... Så ser det var jämn sträcka. Att man just nu är nummer 8, Brady D, är favorit. Från Mikael Nimczyk. Ja, risiga lägen på de betrodda här. Så att... Vi är väl inne på att man behöver gardera loppet helt enkelt. Den här har ju gjort det bra från dåliga lägen innan. Så att det är klart att den ska vara med på lappen. Och sist lättade de med barfota bak och det funkar bra. Så att den är ju tidig, men absolut inget att gå på när den inte är startsnabb heller här från spår 8 bakom bilen. Så att nej, vi garderar på. Mm. Ja, till att börja med får jag väl säga att Vaggeryd är en väldigt långväga granne till mig, om det ska vara granne över 25 mil. Men ni har rätt, jag känner ju till de flesta hästarna, så att, absolut. Nummer 8, Brady D, var ju väldigt bra sist när den gick barfota första gången, barfota bak. Den är ju efter Lavio och de brukar ju tända till när man rycker skorna på den. Men som sagt, det är lite oklart var hästen hamnar, för den är ju inte startsnabb. Jag tycker en häst som är lite intressant är nummer 7, Invisible Sun, som jag tyckte var kraftigt uppåt när den vann nu från dödens senast. Den hade gjort bra lopp även innan det, från haft ganska tunga resor, och nu drar man på en bike. Och jag tror det kan passa hästen bra, så nummer 7, Invisible Sun, tycker jag är ett tidigt motbud till favoriten. Mm. Absolut. Men vi tar ytterligare några hästar. Betrodde ju den som Goop kör åt, Gennaro Casillo, från bakspår i och för sig, men det är ju kusk plus här med Goop upp på 9 Conte Prad, som nu ska anmäld barfota runt om. Men ibland på de här utländska anmälningarna så anmäler de med barfota runt om och sen drar de tillbaks lite. Det har nog någonting med anmälningssystemet att göra, som gör att det krånglar lite. Men den är ändå tidig där. Och 12 Yellow V, som har varit hårt betrodd på V75 och så här, va? Nu är det ju ett risigt läge, men det är en häst som absolut duger bra i den här klassen. Lite utrustningsändringar på 4 Courtly Kronos, som får bike på för första gången, och tänkt rycktussar första gången tror jag också, så att det är ju intressant. Jag vill även nämna nummer 5, Global Best Lover från Joakim Löfgren. Den här hästen har ju tagit väldigt tid på sig att blomma ut, så att säga. Hästen har ju ofta varit fin, men har liksom inte fått till det under väldigt lång tid, och det kan man även se på resultatraden. Det är väldigt mycket andra och tredjeplatser, men sista starten tycker jag att det har hänt någonting med hästen. Hästen ser finare och finare ut, och sist så var det en rapp slutstöt efter en invändig resa. Hästen var även väldigt bra när den vann på den här långa distansen för 3 starter sen, och nu är det fint startspår, och från stallet tycker jag att det andas optimism runt uppgiften. Så intressant som skall upp till 6% i nuläget. Mm. Mm. Vi går vidare till andra avdelningen då. Där vi har en favorit i nummer 6, Honky Tonky Tour med Björn Goop. Ja, blir väl översträckad, men är på väg ner lite i procenten. Det är anmält barfota runt om och bike, men jag tror att tanken är att köra barfota bak i alla fall. Vad jag har hört från på
på intervjuerna, men det här är ett sto i öppen klass och extremt lite pengar tjänat på allihop här. Så att det är nog många som är på väg uppåt här, så att ingen ska väl vara upp mot en 40% i det här loppet, och absolut läge att gardera. Ja. Favoriten här har ju varit ute bakom bilen någon gång, men visade ingen vidare startsnabbhet då. Den här spår 6 är alltid lite lurigt. En häst som jag tycker är kraftigt på väg uppåt är nummer 7, Vensson Cheri från Kristoffer Eriksson, som varit ute i lite enklare sammanhang, breddlopp och sådär. Men hästen har faktiskt varit väldigt, väldigt bra i de loppen, trots att motstånd inte har varit det allra skarpaste. Men det är lite grann som en favorit, den här hästen inte heller någon vidare startsnapp, så att vi får väl se var den hamnar också. Absolut, och nej, vi är väl inne på att gardera med ytterligare hästar med tanke på att de betrodda här har lite tveksamma lägen, så att från toppspåren 4, 10 out of 10 och 5, Fenomen AF är ju intressant bara på de fina lägena. Ja, 4, 10 out of 10 tyckte jag var väldigt uppåt när den vann på Åby nu senast, när den var, det var ett breddlopp visserligen, men det var första gången med barfota, gick barfota bak då, och hästen var gjorde faktiskt en riktigt bra slutrunda och slog av en i förbreddlopp väldigt bra häst som han i dollar, som sagt hade räckt ganska långt i det här loppet också, så att från spår 4 kanske Falsing kan hitta en fin position, och jag tycker den är tidig. Ja, men första häst kanske till och med från bakspår 11 XY Diamant kan vara, bara för att ja, det är en häst som de tror mycket på hela tiden. Den stått till exempel i 1,0 gånger pengarna på Berlin där, och sen, och nu fått två starter på svensk mark, och det åker på en bike nu, så det är ju lite intressant med. Ja, men den tror jag ju, den tror jag mycket bättre nu. Man kan väl säga så också att loppet blir ju lite, det blir ett svårbedömt hur loppet blir kört, för att det är två hästar som är, känns som klart snabbast från början, nummer 2 Deloca och 3 Trust Me Southwind, men båda är väldigt lågt spelare. Nu har ju stallet bakom Deloca varit inne på att köra i ledningen nu. Hästen var ju uppåt senast och är ju mer stark än snabb, så att den har varit inne på att Martin Malmqvist ska köra ett hårt och jämnt tempo. Det kan ju bjuda in många där bakom. Vi är väl lite skeptiska till om den här hästen, Deloca, räcker. Men den kan ju sätta färg på loppet. Ja, precis. Ja. Och det är även första gången bike på 3:an, Trust Me Southwind. Så att de försöker nog göra ett allvarligt försök att komma till spets med. För den här har ju vunnit sina lopp från ledningen. Va, när, ja, så, men vi väljer nog att sträcka på ytterligare en från ett riktigt risigt läge. Då vi tror på hårt tempo. Då kommer nog 12 Rustic gå in i matchen här. Till under 2% från Joakim Lövgrens fina stall, och så barfota runt om första gången aviserat på den här. Ett lopp i kropp. Nej, den har ju, nej, det är comebacken nu. Så att Det ska nämnas dock att Lövgren i intervjuer har öppnat för att de ska dra på skor igen nu när läget blev så tråkigt, så att man är medveten om det. Men jag tror kanske att hästen har ganska gott kunnande för loppet i alla fall. Trots att uppgiften är på. Absolut. Ja, sträckprocenten är ju därefter 1,83%. Så att det är inte, det är ingen supervinnare. Men det är ett kul sträck om man garderar. Ja, absolut. Nej, vi går vidare till tredje avdelningen då. Och där har vi en rätt så stor favorit i nummer 7. Destinys Effe och Björn Goop. Två raka. Ja, här är vi väl inne på att det är en tänkbar spik, trots att det blir lite väl hög procent på ett treårigt sto här. Detta är ju ett unghästserielopp som är just för treåriga ston som bara tjänat upp till 150 000. Så att det är inte så hårt motstånd heller, och det är ett litet fält. Så att vart hon än hamnar, så att säga, så ska hon nog bara vara bäst här. Men ja, det finns men det, om det skulle gå upp för högt i procenten här, så kan det ju finnas anledning att gardera.
Man kan ju säga om Destiny's F att nummer 7 Destiny's F att hästen har ju en väldigt bra uppgift. Det känns som att hästen har fart i kroppen som de andra inte har. Men det man kan säga är att nu var jag på plats på Halmstad nu i måndags. Och Björn Goops hästar gick väldigt, väldigt dåligt den dagen. Det var anmärkningsvärt. Nu var det ju en av årets varmaste dagar, så det kan ju ha varit att det var trubbel med resan och att de kanske drack dåligt eller något sånt där. För att jag tycker att annars så dålig som stallformen kändes i måndags, det tycker inte jag den har varit. Nej. Eller vad säger du, Manfred? Nej, precis. Så det kan vara tillfälligheter en dag så där, när det är riktigt varmt, om de inte dricker tillräckligt och så vidare. Så att man ska väl inte såga ett stalls prestationer på en sämre tävlingsdag, men det är ändå värt att nämna som du säger. Vi har väl några motbud här, det är väl Els Show Me The Hill har vi ju varit ute på förut, och blir det nu en sån varm dag så kan det vara fördel för hemmahästarna som har lite kortare resväg, och det här är ju en sån. Nu är det litet fält så att bricka 8 behöver inte spela så stor roll. Den här är dessutom rätt startsnabb, och det finns ju kanske en möjlighet att hästen kan komma före Björn Goop från början. Björn Goop sest från början. Den har ju även segern från spets då den öppnade snabbt från ett läge lite längre ut. Det är kanske långsökt att den körs spets, men den kan ju få en fin resa bort med favoriten i så fall. Ja, vad vi kan nämna också med banan är att innerspåret är inte bra bakom bilen. Det är inte ens, det nämnde vi när vi hade de här. De hade ju en GS75-omgång där på Vaggeryd för ett par veckor sedan, och då nämnde vi det att just spår 1 inte är så bra. Det tillhör inte ens bland de 5 vinstrikaste spåren på banan, så att en bit ut bakom vingen är ganska bra på den här banan. Mm. Vem tar spets då? Urberg brukar ju kunna få fart på dem bakom bilen, och han kör ju 2 Organza från bricka 2 åt Kristoffer Eriksson här, och den hästen höjde ju sig på barfota bak sist, så att mycket möjligt att Urberg vill bomba för ledningen här. Första bakom bilen för den, han har inte så mycket att gå på när det gäller startsamhet bakom bilen. Nej, precis, det är ju det som är svårt, men därför är det ju bra med en sån erkänt duktig startkusk som Thomas Urberg. Så att det är ett klart plus mot att Kristoffer Eriksson kör, helt klart. Kristoffer Eriksson har ju valt att köra en betydligt mindre sträckad häst, nummer 6 Dislas. Jag vet inte om det kan hoppa att den är mer svårkörd och sånt där, men det var lite anmärkningsvärt att han valde att köra denna i alla fall. Den hästen har ju stått i betydligt högre odds mot när han har mött just sin startkompis Organza. Ja, för Urberg körde ju den sist också. Så att... Ja. Hon fick ju runt den felfritt 162 gånger och knep en tredje plats. Så då tycker man att han borde fått chansen igen på den egentligen. Men, så lite konstigt är det ju. Ja, precis. För den Urberg kör har ju bara gjort 3 starter egentligen här. Så att, ja. Mm. Och som sagt, för att hänvisa till det jag nämnde, så möttes de här ju näst senast för Dixis Läskull och senast för Organza skull. Då möttes de i ett lungflopp här, det var på Halmstad, och då stod ju Organza i 2 gånger och Dixis Läskull stod i 27 gånger. Ja. Så att det är ju, som sagt, man höjer lite på ögonbrynen när Kristoffer väljer att köra. Nej, det är klart. Det kanske är så enkelt. Han körde ju den här senaste Urberg med. Det kanske är så enkelt att Urberg fick välja helt enkelt, och då tyckte Urberg att den här var bättre. Ja, såklart. Så kan det ju faktiskt vara. Nej, men vid gardering så är det väl Organza och Els Show Me The Hill, och så möjligen 3 Olivia Cougar, för där är det ju också ett bra kusk plus i förhållande till att den har varit tränarkörd ibland tidigare här. Och så är det framförallt barfota runt om aviserat på den från ett fint läge. Så den kan absolut vara tänkbar. Det hade varit intressant att få se den och få en snäll resa någon gång, för nu har det varit döden precis varenda gång. Så att det är lite svårt att bedöma hur bra den skulle kunna gå i ryggen, för den har liksom den får aldrig visa det. Så att, det hade varit precis. Om Ulf Olsson kan servera den ett lite visant upp för en gång. Så. Ja, det är ju finare lägen nu. Den har haft bakspåret ett par gånger i rad och kört framåt. Så att
Här kan han absolut få en bättre resa och släppa fram någon av de här, kanske släppa fram favoriten i dödens och få ett lopp i andra yttre eller något. Ja. Mm. Men vill du ta något spik som det ser ut nu? Ja, precis. Vi går vidare till fjärde avdelningen då. Och där har vi ett rätt så fint lopp. Men det är väldigt jämnt sträckat. Man favorit i nuläget är nummer 9, Isis Newport. Ja, precis. Vartannat lopp här är ju kort distans också för dagen. Och det är lite udda siffror på metrarna här. Det är 1646 meter på grund av att banan mäter 1004 meter. Så att ett och ett halvt varv blir ju 6 meter extra här. Därav de lite konstiga distanserna kan vi bara nämna som en grej. Men det här är ju ett fint lopp i lite högre klass. Men favoriterna har fått bakspår. 9 i sitt Newport är jättefin. Men ja, hur ska det gå liksom? Det är samma med 10 King of Greenwood. Också jättefin häst för klassen. Som varit ute på V75 ett par gånger och i final och grejer. Va? Men det är också bakspår. Och det är svårt att ta de där längderna på den här banan. Ja, lite svårt att skilja på de hästarna när 9 Isis Newport och 10 King of Greenwood. De känns ganska likartade med ganska likartade chanser. Men man kan ju säga att 10 King of Greenwood går förmodligen bäst i rygga. Och den var ju fin när den vann B75 från bakspår på Jägersro i april. Den gången var det ju väldigt mycket galoppa som hjälpte hästen då. Men hästen radar upp fina prestationer och barfota runt om. Och egentligen är ju ett stort plus för den här. Men vi försöker väl hitta lite motbud från lite bättre lägen och då kanske framförallt nummer 6 Boston Trio som ju var bra nu sist när den vann i ett lite enklare sammanhang på Åby för Peter Ingves. Gick då jänkarvagn för första gången och kom till ledningen och vann ganska säkert efter att ha hållit ett ganska jämnt tempo. Nu blev det första kombinationen barfota runt om och jänkarvagn. Men hästen har inte känts jättestartsnabb så att det blev. Vi är väl lite ifrågasättande till var den hamnar, men på en garderad lapp så tycker jag den är tidig. Ja, precis. Det kan ju få utökad startsnabbhet med den kombinationen också. Och Peter Ingves som gillar att sända lite. Samtidigt som just spår 6 är ganska bra på den här banan att komma iväg från. Men vi är väl ganska eniga i att 4 Sherlock Viking är det givna spetsbudet från ett perfekt fjärde spår. Ja, den kan nog leda loppet länge också, men vi är ju inne på att den möter lite tuffare motstånd än den är van vid och då kanske Magnus kan tänka sig att släppa till om Ingves kommer med full fart direkt. En annan start som kanske kan öppna bra långt ut bakom vingen är ju 7 Fighter som har varit ute i stenhårda lopp på slutet och väldigt ofta från dåliga lägen, så att det här är ju inte så mycket bättre det, men till under 4% så är Fighter en rolig kantboll i loppet. Jag tycker Fighter har öppnat på från de här lite lägena ut långt ut i banan tidigare. Så att det är inte otänkbart att hästen kan komma ner i utvändigt om ledaren. Jag tycker nu sista tiden att hästen har kanske inte haft den här riktiga toppformen. Men sen samtidigt så har den fått gå lite grann i ryggar och på rullar. Jag tycker faktiskt att den är klart bättre när den får gå först. Antingen i spets eller dörren. Så att kommer den ner till dörrens billigt. Och samtidigt som vi är inne på att Charlotte Viking kanske möter lite tuffare. Så tycker jag inte att det är en, tycker jag inte att den kan räknas bort överhuvudtaget. Det är en bra hästklass. Den har haft väldigt tråkiga spår i tuffa gäng också. Så att den har haft 8, 12, 9, 3, 7. Så att, och idel tuffa gäng och ändå plockat pengar. Så att den är nog intressant. Och jag kan nämna som lite kuriosa här med statistiken. Marcus B. Svedberg åker ju dit med en häst. Och utav de som, kuskarna som är med i den här omgången så är han klart den som levererar bäst med skrällar. Alltså hästar spelade till över 10 gånger pengarna senaste 2 åren. Han har en
ROI på 177% och satt dit 6,4% av hästar som är spelade till över 10 gånger pengarna. Så att ska man leta en sån han är ofta understreckad och mycket duktigare än vad kollektivet värderar honom till på de här större spelen. Vi kan nämna två lite skrällbetonade kantbollar också om man har råd att fylla på med många. Nummer 5, Konrads Massiv, har ju äntligen fått ett lite bättre läge än vad den haft. Den har oftast väldigt dåliga lägen. Vinner inte på beställning, absolut inte. Men den här hästen känns ju väldigt rejäl och kan gå lite i spåren om det skulle behövas. Distansen är plus och 4% är lite för ett så pass bra spår. Nummer 8, Crossfire Simoni med Bo Falsig. Nu är det faktiskt så att det är första rycket aviserat i 58:e starten, tror jag det var, barfota bak. Det är klart att hästen har ju en jättetuff uppgift och Bo Falsig är ju inte riktigt känd för att dundra på ute i spåren, men den kanske får hoppas på lite överpace och kanske flyga långt ut i banan. Vill man bli ensam så skulle man kanske kunna tänka på den. Absolut. Ja. Gardering i alla fall. Summerar vi och går vidare till femte avdelningen där vi har en favorit från ytterligare uselt spår, nummer 12, Liberty Boko med Rickard N. Skoglund. Ja, det är låg klass med och lite, men det är lång distans och det talar ju kanske lite för att de här de bästa hästarna kommer in i matchen lite större utsträckning. Den här vinner ju varannan gång, men den är också bränt som jättestor favorit. Så att, hade den varit lite lägre sträckad och så hade det varit absolut tänkbart att gå med som utgång eller liknande. Men nu tycker vi att den ligger lite för högt i procenten och väljer därför att gardera på detta loppet också. Jag tror att det här kan vara en häst för som siktas mot de lite större fyraåringsloppen. Hästen har ju varit ute nu på lång distans också ett par gånger. Och hästen har visat att den har klarat det galant. Och stallet andas ju stor optimism. Så att jag tror kanske att Rickard N. Skoglund väldigt offensivt upplägg. Jag tror egentligen att det är väldigt bra chans att den här vinner. Men när man har gjort så få starter och har 50% från spår 12 så känns det som graderingen är självskriven. En häst som vi har varit på nämnt lite i de här typen av tipsen är nummer 3, Arachis PR. Hästen gör det bra utan att riktigt leverera kanoninsatser, men nu har den ändå ett par lopp i kroppen och framförallt ett bättre läge än den har haft på ett tag. Så att Arachis PR tycker jag är intressant. Absolut. Vi sträcker även på några till här. 10 Sobel Kaviar kommer ju från vinst och Peter Untersteiner kör här istället för Henriette Larsson, men och Johan Untersteiner visar ju faktiskt lite uppåt form nu på stallet efter att vi såg kanske en liten svacka en period här, men vi tar även med lägesgynnade 4 Allison Face som är väldigt lågt sträckad här och visade uppåt på barfota bak första gången förra gången och nu blir det så igen. 5 Warrior's Tale, Thomas Urberg återigen nämner att han är en duktig startkusk och här är det ju perfekt läge bakom bilen med en startsnabb häst så att den här kommer ju hamna bra på det, kanske i ledningen. 11% på den är ju absolut tänkbart att den ska kunna leda loppet runt om. Ja, fast man får bara påpeka där att stallet vill ju absolut att den här körs i ledningen. Så att den kommer nog till väldigt, väldigt hög sannolikhet komma till ledningen. Sen får vi väl se vem som är pigg på att överta. Kanske att Rickard är påläst och kör till med nummer 12, Liberty Boko. Men vi ska komma ihåg det med att även om stallen vill ha ryggledaren eller något sånt här så är det inte alltid att Thomas Urberg lyssnar på det. Så att vi har sett honom köra i spets med 1-2% där, så att den här vill han nog säkert köra i spets med också. I vilket fall så Helena Burman är duktig så att den är helt klart intressant om man vill gardera. Ja, absolut. Ja,
Vi går vidare till sjätte avdelningen då, och där har vi väl omgångens största favorit och kanske också den tråkigaste, klaraste vinnaren i nummer 3, Cinderella Jett med Björn Goop. Ja, den bara vinner förmodligen. Det är ju första gången Goop upp och Alessandro Gocciadoro tycker att det här är en riktigt fin häst ifrån stallet. Den är kvar i alldeles för låg klass, och han säger det finns mycket sparat här och vi har tagit det lugnt med henne. Hon vann ett lopp här under elitloppshelgen mot äldre också, så att inga problem och här är det ja. Han var lagom bra då med. Ja. Ja, ja, det är helt otroligt. Den är ju kvar i alldeles för låg klass som sagt. Ja. Så att den bara vinner förmodligen. Den vinner säkert loppet upp mot en 8 gånger av 10. För att den ser inte ut att vara speciellt komplicerad eller någonting. Så vi tror inte på hög galopprisk eller någonting. Det är sånt man får jobba med i så fall i sådana här lopp. Men nej, det ser upplagt ut. Ja, håller man. Ja, om man vill gardera då, vad gör man då? Om man vägrar spika om den största. Nej, jag vet inte det. Jag tycker inte det finns någonting riktigt. Något nej, men det känns på. Som en eller alla lopp i så fall. För att menar, garderar man och tror att favoriten kan fela bort sig, då ser det upplagt ut för en jätteskall. Ja, precis. Jag tror inte att man kan nämna att det är en eller två hästar som sticker ut. Det kanske man skulle kunna säga, men hästen höjer sig så pass mycket så att det ska till någonting extraordinärt för att den ska förlora felfri i alla fall. Ja, precis. Skulle den nu bli struken eller något sånt här, va, så har ju Stefan Persson kör ju den här 5 Global Believer åt Håkan K. Den är ju startsnabb, så det är ju något att gå på i så fall eftersom det är kort distans och sådär. Så att man får väl sätta den som första reserv ifall det blir en strykning. För att annars så ramlar väldigt mycket streck på 6 General Moneymaker är 2 på strecken annars. Ja. Så att den blir ju iskall i så fall. Om nu Cinderella 1 skulle strykas. Nio Quenchless Tile är också en rätt så fin häst med lopp i kroppen nu. Den var ju bra i vintras när det var något bra lopp på Solvalla och nu är det lopp i kroppen. Ja. Det går förmodligen bäst i front, men i det här loppet tycker jag att den höjer sig över alla, eller den höjer sig över de flesta förutom favoriten. Ja, och sen en som har visat form, om det nu blir nedstruket något spår eller två, så blir det ju kusk plus på 8 Brividio Rock som har visat uppåt form från bakspåret ett par starter i rad här. David Persson tränat en italiensk uppfödd häst så att till under 3%, så att det är väl tänkbart också. Men det är som sagt nästan alla, man kan hitta grejer på nästan alla här om man ska gardera, så att ja. Ja, ni hittar ju lite motbud ändå. Vi går vidare. Det är sjunde avdelningen då. Och här har vi våran, vad ska man kalla det? Våran roligaste spik i omgången i nummer 5. Arrivederci Face och Adrian Codini. Ja. Det har vi. Hästen är ju extremt osäker och galopperad nu senast från liknande uppgift Mantorp på V75-dagen där. Men hästen var ju riktigt bra på Jägersro för 3 starter sedan. När den också hade liknande förutsättningar i ett väldigt långt lopp. Då fick den ju en Joakim Löfgren-häst som heter Piemonte. Som ju är välkänd för de flesta. Och Piemonte tryckte på rätt så lång stund. Och vi vid Assi Face tycker jag föll med flaggan i topp, även om det var stort avstånd, eller ganska stort avstånd ner till Piemonte. Men det man ska komma ihåg är att Piemonte i starten eller starten efter gick ut i Hakan överstopp och stod i 4 gånger då. Och någon häst av den här kalibern finns inte i det här loppet. Så att går 5 Arrivederci Face felfritt från start och sitter i ledningen, då tror jag det är riktigt bra chans. Och den här hästen är bara sträckad på 22-23% än så länge. Så att, det är spännande. Vi ska väl
Vi ska väl klargöra det att vi förstår att galopprisken är överhängande, men vi känner så här, han är sträckad på 23%. Vi tror att han går felfritt minst en gång av tre. Och de gångerna som han går felfritt så tror vi att han vinner. Så att liksom, går han bara felfritt så tror vi att då kör bara Adrian till och tar över ledningen och sen tror vi loppet är över. För att vi tycker att favoriten i loppet nummer 10, Fighter Simoni, tycker vi är en rätt så dålig favorit får vi väl säga då, va? Ja, absolut. Det, vad har vi för spår? Det är spår 5 på volten och den här har varit ute på Årgäng ett par gånger mot enklare motstånd och ändå inte varit bland de främsta här. Och vi kan säga på Arvid Archiface då, som vi väljer att ha som ett tänkbart spikbud, så har han ju faktiskt ställt sig efter galopp också vid några av galopperna. Och ja. Skulle den inte galoppera allt för länge så att den inte blir diskad, så tror jag att den har chans trots galopp i det här loppet. Mm. Ja, det är ganska låg klass på man då, får man säga, mot vad han har mött. Ja, precis. Och vad vi kan nämna är ju att den här 15 Dr. Doxy Sense med Mattias Andersson är ju en häst som trivs på de här extra långa distanserna. Det är ju inte ens 3100 meter den här gången, utan vi har 3654 meter. Och han kör ju ofta offensivt och så här, va. Men den här hästen håller ju ofta hela vägen på fulla distanser, så att det finns väl en viss risk att han är offensiv och trycker på här, men även den är inte helt det är inget att gå på just för att det kan bli tredje spår väldigt länge för honom. Ja. Om man ska nämna lite grann om hästarna där bakom, så tycker vi var inne på att faktiskt Simoni var överstackad, men det ska sägas också om de 11-3-16 som just nu sträcker på 10%. Den här hästen blandar ju igen extremt mycket och nu är ju galopprisken överhängande, så 10% på den är alldeles för mycket. Jag vill lyfta fram två hästar bakom och det är nummer 8 Belmondo som inledde det här året väldigt bra med raka segrar. Nu har han haft väldigt mycket otur på slutet, hamnat i kalla ryggar och haft sparat sista tiden, så att garderar man vår idé så tycker jag att Belmondo är tidig. Även hästen som Tyson Demange, nummer 13 har den. Har jag följt lite sista tiden. Hästen har gjort det ganska bra i enklare gäng, men har lite svårt med tempoväxlingarna och växla tempo när det, ja, det blir tempoväxlingar i loppen. Men hästen har sett jättefin ut med ett par starter. Vill påminna om att det är bara ett år sedan den här hästen vann ett långlopp på V75 på Jägersro, så att kapaciteten finns. Och så fin som den har sett ut så tycker jag det är intressant till dryga 2%. Ja, precis. Mm. Då skickar jag med min 4 Solkattens Eros med då, så är vi klara. Vi går vidare till sista avdelningen. Och där har vi en rätt så stor favorit igen från Gocciadoro, och det är nummer 9 Cobra som också gjorde bra lopp sist. Ja, den gick vi ju på som spik till slut på Tingsryd på att det var en bana som skulle passa den perfekt, just för att den springer och bryter enormt i loppen och ser lite konstigt ut. Så skulle det ju vara bra med lite vidare svängar, och här är det ju svängar som vissa inte tycker om på den här banan. Vi kan säga att det är lite mindre dosering. Det är helt enkelt kurvor som inte alla hästar passar på. Så att en häst som kommer hit för första gången kan tycka det är konstigt. Därför måste nog den här garderas. Det är bakspår också, det är kort distans. Så att trots att det är Goop upp och Gocciadoro tränat, så vill vi förorda gardering, men jag tror inte att vi behöver så många hästar emot här. Nej, vi sa ju det. Det är lite så att det kan bli lite konstigt köp för favoriten, för att nu har vi en startkanon i nummer 7 Katalonien som har toppform och som förmodligen kommer till ledningen och som kommer köra rätt så tufft. Så att med den hästens aktion på den här banan, nummer 9 Cobra pratar jag om,
så kan det bli tufft helt enkelt. Nummer 7 Katalonien är intressant från spett. Nummer 1 Inspiration är ju en bra häst som kvalade in till kungapokalen för inte så länge sedan. Hästen har också, precis som den hästen som jag nämnde i första avdelningen, 5 Global Best Love, tagit tid på sig att utvecklas. Men nu, sista 3 starterna, så har hästen verkligen taggat till. Vi påminner om att hästen var ute i samma lopp som Kobra vann och gick ju rykande från sista position. Så att den hästen är tidig på kapacitet. Dock inte startsnabb, så att det är väl lite, man ifrågasätter väl lite var den kommer hamna från början. Men har den chans att komma ut, så tycker jag den är tidig. Ja, vi sa ju det att både 2, 3, 4, 5 är ju startsnabba, så att, och 6 också lite, så att, och 7 då. Så att det kan ju bli att han kommer ut perfekt direkt om han har tur. Så att, men han kan ju även bli fast, så att det är klart, det är ju, jag ville bara nämna det om den här 9 Kobra, det var ju den som bröt ut så där konstigt. Ja, precis, den bryter utåt. Ja. Exakt, så att folk, vi pratade om det inför förra loppet där, men då fick han ju ledningen och sådär, så att men det var ju inte så, han vann ju, men det var inte så mycket mer sist, så att han kan ju få problem att gå i svängarna när han håller på och bryter sådär, så att det är något fel att gardera. Nej, precis, och vi kanske väljer att stänga på de 3 sträckorna även om vi landar i de 3 mest sträckade, men båda de vi har emot är ju runt 16%, så att man får bra utväxling om favoriten faller i sista, för det kan bli så att många kuponger som lever inför sista har bara sträck för Kobra till slut, så att det kan gå upp mer än man tror med en 16% i sista avdelningen på ett sånt här, när det är 8 lopp att lösa. Ja. Men det finns ju några kantbollar. Ja, precis. Det finns några kantbollar också. Nummer 4, That's It, har ju blandat lite och gett en hemmahäst från Claes Svensson. Tycker hästen från ett bra läge så kan det bli intressant hur hästen levererar på kort distans. För det är första gången den går ut på kort distans. Lång distans passade inte senast, aviserade stallet. Och hästen är bättre på kortare distans. Så det ska bli intressant att se hur hästen funkar på kort distans. Kan de få en ganska fin resa i förmodat högt tempo. Även om 8 Midnight Special var ju riktigt bra när den vann från ledningen på Åby näst senast. Då fick den inte lägga fred någon gång och varvade i 10 tempo och gick ändå undan på ett väldigt ärligt sätt. Den här hästen har ju hon har också väntat lite på. Hästen har varit ute en hel del på V75 utan att riktigt få till det, men det känns som hästen är på tårna nu. Inte särskilt startsnabb, så man får väl se lite grann var den hamnar, men den är ju sträckad också därefter, så att den kan vara intressant till några procent i nuläget. Mm. Inget annat vi skickar med i sista här. Vi har ju min favorit, 5 End With A Star. Han var ju 4 sist. Du kan vi skicka med något? Nej, jag... Om jag sätter min End With A Star gentemot Kobra så ska det nog skilja några meter, men... Ja, jag är lite sugen på ett Inspiration faktiskt. Jag tror att han kan... jag bara får känslan av att han hittar ut typ i tredje yttre eller något och sen bara han bombar sönder dem. Jag vet inte. Det är bara en känsla jag har. Ja, vad vi kan nämna också är att detta är ett klass 1-försök. Jag är lite allergisk mot dem som står hårt inne, men det gör ju i princip... alla 3 vi har nämnt här. Men samtidigt så är det ingen som står riktigt bra in i loppet förutom 11 Isan som är ett stor då, som har plockat sina pengar i lättare sällskap så att säga. Och från spets. Ja, och från spets. Så att, nej, precis. Så att, nej, vi landar väl i de här som är på väg uppåt. Det är framförallt de 2 4-åringarna vi nämner då, men Catalonia kan få loppet i ledningen. Det är därför den är tidig också. Jag håller på att sammanfatta lite där vi har pratat om 10, 12... Ja, du klickar i där. Vi stänger loppet på 3 hästar i sista då. Ja, då hamnar vi på 675 kronor. Och det ska vi väl också tillägga då att så här är grundtanken. Det är inte något färdigt system.
Det kan mycket väl bli så att vi garderar en spik, att vi fyller på någon mer stans eller hur det är. Men det här är grundtanken så som vi har tänkt. Och andelar hittar ni som sagt på tra.se och Facebook Sverige Spelar. Så att ja just det är bara gå in på ATG tillsammans med jag. Jajamän, och söka på laget trav.se som är ett ord och så 200 i siffror. Så finns det några platser lediga i det laget. Bra, men då gör vi så länge. Så hörs vi återigen när det är GS75 på söndag. Jajamän. Jajamän. Ja, ha det bra. Säger vi. Säger vi. Hej. Tumme upp.